Wilmer. Duktig. Tjenare. Ja, kom vi in till Åland här. Lås. Sitt. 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 Varsågod. Kom då. Los. Sitt. Det beror på hur det ser ut när vi kommer fram. Och Wilmer, han ligger och snokar. Snosar menar. Han kanske snokar också, men mest snosar. Hoppi. Wilmer. Lite smutsig framför den tycker jag allt. Los. Sit. Sit. Men tjenare. Sit. Du. Kan bara till att sätta sig och glida ut då. Ja, nu får du hjälpa honom, Bosse. Mina barnkalsonger mitt till linsen. Ha ha ha.
hamnar du på efterkälken, Wilmer? Skön energi du har. Ja. Tänk om vi var så här. Ta den då. Ta den då. Ta den då, Wilmer. Ta den då.